Ja, så det är absolut Hugo, men det är healer som får bestämma när de vill dra som jag ser det. Ja, absolut, jag undrar bara. I och med att de flesta verkar inte ta så mycket damage då. Nej, alltså jag förstår det. Alltså jag säger bara att det är då jag klarar det. Om inte folk vill dra det där de vill så det är inte... Ut med de här. Stokes. En bakom Mona. Varför tar vi sin final så mycket damage här? Det var för att du och jag soakade den här själv, för att ingen kanske ville stå i den här. Det var ju hela red för damage. Jag tar eller, alla range. För det var en pelare som smällde av igen. Försäkning stav på Måne. Bakom tre stegen, tre möjliga. Försök. Du måste stå bakom dem också. Nu har vi, ta bort två pelare som ni kan på Måne. Nej, gör inget. Ta inte bort dem. Elden kommer ta bort dem där tre. Det är Inferno och Spring Lab. Halank. Toppa upp honom. Ut med honom där. Akta er för nyspånande Inferno Spikes. Vi håller med två. Det är Soken 2-6. Löp ut nu vid kanterna. Jag har Soken längst bort på blå. Jag har den näst längst upp blå. Ta bort de åt vänster, på blå. Vem får först ta bort på Mona då? Jag säger blå. Lyssna på den red. Ja, orange. Ska vi ha kvar nu. Ha kvar orange. Dra den genom alla tre här. De tyvärr som spawnar sådär bra. Hoppa folk. Kommer nya spikes nu. De måste vi gömma oss bakom. Ställ dig åt höger. Kom höger range. Till och med 1,2 min HP bara så överlever den här. Spreada ut. Nya spikes står inte under dem. Soak om 4 sekunder. Börja spreada ut er. Behåll de två på orange. Ta bort den längst bort om månaden när ni har tid. Det finns en under bossen. En vid måne. Ut med crashing. Ta bort den närmast måne, om ni kan. Kommer nya pelare. Det ska gå igenom orange. Shattering saker ska gå igenom orange. Ta bort dem på måne. Ta inte bort dem när Shattering kommer nu. Så vänta med att ta bort dem. Shattering Stark ska ta bort 3 stycken på orange. De på måne ska vi inte ta direkt nu. Vänta med att ta bort dem. Så jag håller uppe folk nu. Not a time. Ta bort dem orange. Jag står i skott. Ta bort dem på orange nu när ni kan. Behåll dem tre på höger. Det är 5 pelare nu, så det är 2 miler på alla, bara så ni vet det. Healers. Lägger link. Ja, de måste komma. De där 2 pelarna kommer att sprängas automatiskt av elden. Alla range, gå till vänster, glömmet. Gå till range, vänster. Soaks kommer nu. 2 stycken på vänster. Topp dekyri. Meli, kom igen Meli. Akta er från att stå i dem där. Ut med crashing. Du kommer få ta den här bäran. Japp. Ta bort pelarna längst åt höger om ni kan. Ta bort månen då alltså? Nevermind, gör inte det. Ta inte bort månen. Behåll månen till Shattering. Ta bort dem åt vänster ni kan. Inte samtidigt som Shattering då. Kom ihåg det. Ja, det är bra. Bra Rollins. Det blir bra det. Jag tar det här. Ta inte bort månen då! Ja, nu har vi kvar dem på månen. Bra. Och sen den i mitten. Vi har en CR, snart kommer en till CR. Håll er runt den högra nu vid måne. Håll er runt måne. Hade vi en CR alltså nu? Håll på CR! Gör det redo att grippa en Kiri. Nu kommer Kiri nu. Var beredd med hälften. Grippa en Kiri. Ja, ta range. Gera Yuki. CR honom, försöker nå honom. Det är långt bort. Det är långt. Jag ligger vid röd. Ja, Petter springer inte dit och resa. Jag kan inte göra det. Får vi bara en. Tack. Himlarna. Jag har det. Tontar. Nya Soaks. Jag har bakom Mona. Jag solar redan hos mig. Jag solar bakom Mona. Fortsätt här. Shattering ska gå igenom orange nu. Flytta bossen lite. Shattering genom orange. Toppa folk.
Ja, men Hellstones. Inferno Burning, ställ bakom Inferno Burning. Det är bara två pelare. Jag tar den här. Era troller direkt, Bilbo. Chattring kommer. Haja inte pelare onödan. Chattring bakom orange, den står med två stycken. Men den med två stycken, Gert. För att jag sa fel. Bra där. Få upp folk. Ja, Bäran. Överlever du, Bäran? Vi får lass i. Ni kommer få springa. Jag kommer kolla externals. Solålen där bak. Gaps, gör du redo att sacka sälja. Sacka sälja. Ni kommer få gå ut. Alla med dig. Det är 3% tryckna. 3%. Gilda, gör du redo att sacka sälja. Sacka sälja. Han har inte kvar. Ut med crashing. Du går och pratar. Suicide. Det finns alla spik som pratar. Infernos kommer om 4 sekunder, Inferno Burning om 5. Jaaa. Thanks här nu, Huggibis. Jag slutar prata Simon. Där just av den anledningen som börjar, Hugo. Bara så du vet. Det blir bara förlåt, stress, jag extra stress utom det blir... Ja, nej, men tank är helt okej, för att Berran ändå dött då, och då måste vi lösa det med Berran. Och det healing-grejen är inte min grej, så det är bra att du kollar det där ändå. Nice tank. Han har fullt upp med sina externa, med sina CDs, kan jag lika gärna kolla om han så. Oh. Artifact power på bonus solen, vad är det typ? GSR då? Vi fan skriva till Blixer att alltså. Nu hotar dem. Jaha. Ni hade bonus roll alltså. Jag trodde du fick fel relic eller någonting. Var därför bara fuck off liksom. Nej. Jag har aldrig fått något. Visst är det måndag då va? Det är det va? Ja.